vad kul att du ska vara här och döda mig. Är det verkligen så roligt att döda mig? Tjena allesammans och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal då jag och Lucas ska spela Cuphead. Och ja, ni gissade rätt. Det här ska bli en ny serie här på kanalen. Och jag kommer varna er, det här är ett rage-spel. Alltså det här är en av de svåraste spelen som finns, har jag kollat upp. Men ja, vi ska starta här och trycka på new. Och så vi får vara mellan Cuphead eller Mugman. Ja, vi kör Cuphead. Why not? Cuphead, don't deal with the devil. Okay. Once upon a time, in a magical place called Inkwell Isle, there were two brothers named Cuphead and Mugman. They lived without a care under the one watchful eye of the wise elder Katie. Ketley. Jag kan inte uttala det. Okay. One day the two boys wandered far from home and despite the elder Caitlin's many warnings ended up on the wrong side of the tracks and entered the Devil's Casino. Okay. Varför går de in där om det heter Devil's Casino? Stupid. Inside Cuphead and Mugman soon found themselves on a winning streak at the craps table. Hotta, explained King Dice. The casino's sleazy manager. These fellas can't lose. Nice run, boys, laughed a newcomer. The brothers gasped. It was the casino's owner, the devil himself. Oh. Now, how about we raise up the stakes? He suggested with a toothy grin. Okay, I can put it. Det finns vissa ord som jag inte kan läsa här. Win one more roll and all the loot in my casino is yours. The devil boomed. But if you lose, I have your soul. Deal? Okay. Cuphead, blinded by easy riches, nodded and grabbed the dice for a throw. Good gosh, Cuphead. No! Cried Mugman, for he understood the danger. But it was too late. The ugly falcon. Snake eyes, laughed the devil, while slamming the floor. You lose. The brothers trembled in fear as he loomed over them. Now, about those souls. The brothers pleaded for their very lives. There must be another way to repay you, Mugman stammered. Yes, please, mister, Cuphead added. Perhaps there is, the devil snickered, pulling out a parchment. I have here a list of my runaway debtors. Collect their souls for me and I just might pardon you two mugs. Okay. Now, get going, the devil roared. Kicking the boys out most rudely. You have till midnight tomorrow to collect every one of those souls. Otherwise, I'll be the one collecting yours. Cuphead and Mugman were terribly freaked and ran away as fast as they could. Come on, Mug, panted Cuphead. We have to find the elder Kittle. Jag kan inte uttala det. Förlåt. He know what to do. Okej. Okay. Så spelet går ut på att man ska samla massor med själar. Okej.
What a fine pickle you boys have gotten yourself into. I know you don't want to be pawns of the devil, but if you refuse, can't bear to imagine your fate, you must play along for now. Collect those concrete. And you'd best be all ready for some nasty business. Your debtor friends won't be very friendly once you confront them. Okay. In fact, I expect they transform into terrible beasts. Take this potion so they won't hang you out to dry. Okay. Whoa. Okay. It will give you the most remarkable magical abilities. Okay, that was constant remarkable. Now go to my writing desk and use the mystical inkwell there. You need to prepare yourself for a scrap. Okay. Hey, vi spelar nu. Oh, vi kan hoppa på X. Nice. Tutorial. Okay, vi kör tutorial. Det kan vara bra att veta hur man spelar. Duck, hold down to crouch, okay. X to jump, that I know. Circle dash. X ner, descend. Out was shoot. Okay. Ett lock. Då kan jag inte röra mig. Okej. Sådär. X parry slap press. Okej. Hey, you got that timing. Hurry. Okej. Jaha, jag antar att det är om man kör två. Man kan ju köra så som en spelare eller två, men nu kör jag med en. Ska se, triangel X move. X move. Boom. Så det är typ som en super coin. Okej. Exit. Okej. Inte så komplicerade saker. Åh gud vad fint det här spelet ser ut. Jäklar. Det ser ut som ett 90-tals spel. Eller vad fasen det nu är för år. Kan man gå ner här? Det ser ut som att man kan gå in där. Men det kan man förmodligen inte. Vi ska prata med det här tomathuvudet. Hey fellas, looks like you're in for it now, eh? Well, I used to be the same way, always getting into trouble. Running, jumping, shooting. But now I prefer just strolling around and going to the pictures. But hey, let me give you a hand, take this. Hey, take coins. Nice. Okay, thank you so much. Shop, what up? Pork rings emporium, okay. Hej på dig. Din konstiga gris. Varför har du en ögonlapp? Vad händer dig? Okej. Chaser. X Chaos Orbit. Long range with a below average damage. No aiming required. Okej. Heart. Extra hit point. Adds an extra hit point. But... Okej. Spread. X 8 way. Short range with great damage if you can keep it close to your target. Smoke bomb, invincible dash. You will not take damage during a dash. A great defense maneuver. Blah. Okay. Roundabout. Jumbo rebound. Great coverage with average damage. Okay. Jag tycker att jag har spread. Det låter nice. Mycket damage på nära håll. I take it. You get to equip those new purchases if you want to use them. Look at your equip card, your bums. Young. Shot B. Här är spread. Nu har jag spreaden. Super, vi har ingen super, I guess. Charm. List.
Vad så det finns fyra världar, World 1, World 2, World 3 och Final. What the freak? Okej, så jag antar att det finns 1, 2, 3, 4, 5 bossar. Eller banor. Okej. Vi kan väl köra den här. Forest Follies, Run and Gun. Okej. Sounds interesting to me. I'm coming. Switch weapon. Oh, whoa. What the freak was that? Oh, hey, duh. Vad är ni för något? Någon jäkla blomma? Oh, coin. Gimme. Dash. Kan jag få döda dig? Oh my god. Det händer så mycket saker. Jag blir förvirrande. Oh my god. Jag gillar ljudeffekterna. Då. Och vad är du för en liten... Och de här kunde man parry, ja! Okej. Jag failar nästan där. Coin, thank you very much. Oj, joink. Men den lilla bananen. Jag höll på att döda. Oh my god. Då. Såja. Och what the... Vad är du för något? Ge mig coinet. Oh, men herregud. Vad är du för ekolon skit? Ah! Död. Dash. Ja! Så var det en liten blå sak som sprang på mig. Oh shoot, what the freak? Acorn maker. Wow. Dead. Lätt. Oh my god. Bam. Get wrecked. Slunk. Död. Och sen... Så jag... First try! Jag är bäst. Vem är bäst? Jo, jag och... Okej, det är vi så. Det tog 1 minut och 45 sekunder. En HP bonus. Parry 3 gånger. 5 gold coins. Jag fick ett A-. Vårt första grade är ett A-. Let's go. Okej. Så nu är den av. Vi fick en bro. Okej. Vänta, kan vi köpa mer saker nu? Vänta, jag väntar lite. Jag vill köra några banor först. Ska se. Oh, man kan... vad är det här? Va? Regal simple. What the freak are you? Är du en blob? Oh, wow. Du var inte snäll. Nope. Okej, du studsar väldigt mycket. Oh my god, man kunde ducka det där. Perfekt. Oh my god. Det var så att jag flyttade på mig. Annars hade jag varit död. Ducka. Hur kan man ducka det där? Det vet inte jag. Du tar ett piller. What? Tog du en jäkla Super Mario svamp eller va? Yes. Duckmästare är jag. X move. Nej. Okej. Vad händer nu? Rip? What the freak? Det är så mycket som händer. Wow! Bam! Take that! Nope! Not on my watch! Nope! Oh my god! Whoa! Yes! Alltså, vem är bäst? First up the circuit. Och de sa att det här spelet var svårt. 1 minut och 19 sekunder. Okej, inga parry. 4. Level. B-. Gött. Goody boy. Vi fick en bro. Nice. Ska se. Vänta, vad var det över den här bron?
En liten filur. Hej. What's that? You two want to fly in a plane like I do? Ha! Huh? Varför sa du you two? Det är bara jag, Cuphead. Din dumma Jakob. You're not sitting in my cockpit till you study those blueprints. Okej. Okay. Blueprints. Vad är det här? Flyger flygplan. Out was shoot. Special triangel som man inte kan använda. Perry. En liten bomb. Shrink. Det är typ som dash antar jag. Okej. Okej, då har vi studerat dem. Hej. Vad här? Fredrin Zippelin. Okej, jag kan inte uttala det där, men vi kör den. Socken. What the freak are you? Vad är du? What the? Hallå? Yes. Nej. Vad gör du nu? What the freak? Och nu är du helt plötsligt en tjur. Makes a lot of sense. No, it does not. För att det här är ett spel. Och inte verkligheten. Wow. Kan du få en knockout? Jag blev en bomb. Det var nice. Herregud. Död. Kan du dö snälla? Nu är han sin grej. Eller hon. Oh my god. Vad är du nu? Okej, de där blåa sakerna följer efter mig. Oh my god. Nej. Shrink. Take this. Boom. Ja, och så mitt. Jag. Den prickar jag dock. Herregud. Då man kunde shrinka. Woo! Vad händer nu? Har du problem eller? What the freak? Nu är du helt plötsligt en måne. Boom. What the freak? Kommer det UFO nu? What the freak? Jag måste se upp för stjärnor. Herregud. Jag såg inte stjärnan. What the freak? Nej! Kolla så nära var! Det är i alla fall vår första försök och första död. Men herregud. Okej. Nu vet vi vad vi stöter på. Nu ska du dö. Stick åt helvete. Du ska dö. Wow. Bort. Okej. Nu är det tjuren. Okej. Sak fläsk också. Wow. Nope. What the freak. Nu kommer det barbing barbong. Wow. Nej. Jag såg inte vad jag var. Vad är du nu? Vad är det där för något? Tvillingar? What the freak? Vad är det där för något? Nej, alltså jag kunde ju inte vara någonstans. Men du, din dumma jag kom halvvägs. Men kul. Gud vad kul att du ska vara här och döda mig. Är det verkligen så roligt att döda mig? Det tror jag inte. Bang. Nope. Inget stång på den här ballongen. Nope. Bank. Nope.
Och så direkt bara bing bara boom. Vem är du, vem är jag, levande charader? Vem är du, vem är jag, vem är du, vem är jag? Oj, jag trodde han skulle skjuta. Åh, herregud. Och nu är det där, ja, saken. Let's go. Åh, herregud, herregud. Jag tar den. Marming, marmong. Åh, herregud, jag vet inte om du fick skada av det. Snälla, dö. Okej, nu förvandlar du till månen. Nu förvandlas du till månen. Förvandlas till månen. Okej, okej. 3 HP igen. Okej. Om jag inte gör något dumt så kan vi klara detta. Ja, men jag måste ju hålla koll på stjärnorna också! Ja, men jag kan ju inte göra... Alltså, jag går inte så nära er! Alltså, jag offrar inte. Bara dö, snälla. Kan jag använda min spread eller något? Jag antar inte, jag såg inte det där, haha. Nope. Ja, nu är det tjuren. Oh, herregud. Oh my god. Ja, men du skämt. Där med mig. Bara bing, bara boom. Men kom igen. Skicka då för fasen. Jag känner ragen, hörni. Jag känner ragen. Herregud. Åh nej. Vad ska det nu bli? Ska det bli tvillingarna? Åh nej. Fasen, jag glömde Peria. Okej. Kom igen då. Försvinn. Herregud. Liden! Bang! Alltså, jag kan ju inte vara någonstans! Det är ju folk överallt! Alltså, jag fattar inte hur jag gör det. Okej, nu har vi ett i HP och hon förvandlas till en måne. Eller till månaderna. Ja, men är du seriös? Okej, vänta. Vi gör så här. Gå till shoppen, för nu blir jag förbannad. Gå till shoppen. Shoppen. Så. Och så köper vi den här. Heart. Kan vi köpa någonting mer? Nej, vi har bara 2. Allt kostar 3 och 4. Okej. Nu ska vi equippa de här. Vad är det? Inte super charm. Okej. Nu har vi ett extra hjärta, så istället för 3 så har vi 4. Okej. Let's go. Du ska dö, din lilla fula banan. I'm up. Wow. Joink. Okej, den börjar alltid som 20. Så. Åh nej, jag tror jag hade min bombsak. Så. Bara bing, bara bom. Bonk. Fasen, jag glömde Peria! What the freak? Herregud. Åh, herregud. Oh my god. Okej, tvillingarna. Jag hatar dem allra mest. Okej. Så. Bara bing, bara boom. Men herregud, vad ska jag göra där? Okej. Måne, bli till en måne. Okej.
Cafeteria. Nu. Bara bing, bara boom. Men jäkla stjärna. Snälla då. Snälla då. Snälla då. Vad då? Jag ber. Jag ber. Yes! Du är död! Åh, herregud. Herregud. Du är så död. Det gick när man hade 4 hjärtan. Oh my god. Vad får vi för grade? Ett A minus. Let's go. Åh, mina händer. Åh, herregud. Okej. Hilda Berg, du ska dra åt pipsvängen. Okej, vi kan köra typ 2 bossar till. Är det här en boss? Åh, det är en boss. Okej. Åh, mina händer. What the freak? Vad är du? En potatis? What the flippily dappily doobo? What are you? Varför är du en potatis och spottar jord? Oh my god, det där var nära ögat. What the freak? Vad är du nu? En onion? What the hell? Åh, vattendroppar. Varför gråter du? Jag har inga ord. Och det var ju... Nu är det en morot helt plötsligt. Alltså jag blir så förvirrad av vad som händer. Alltså, vad är det som händer? Är du Illuminati nu eller vad fasen? Nu gör vi barbing barbong. Barbing barbong. Barbing barbong. Illuminati, du ska inte träffa mig med Illuminati. Barbing barbum, barbing barbum. Alltså det händer så mycket på min skärm just nu, alltså ni anar inte. Så. Men knockout, knockout, knocka, knock honom. Knock honom! Yes! Förlora bara ett liv. Förlora bara ett liv. För fan vad enkelt det här spelet är. Det tog 1 minut och 29 sekunder. HP bonus, okej. Och vi får B. Gött, bättre än i skolan. Det fasen var nice. En bro här, jag tänker vi kan köra 2 till. Det beror på hur långt, vad är det här för en peng? Hrump, I be a monkey uncle if I'm... putting my wallet in the bank, okay? For all I know, the devil probably controls the place to chew. Okej. Då har det nog inget viktigt att säga. Okej. Vad är det här? En båt? Ska vi åka? Nu är ni 2 grodor, I guess. What the freak? Oh, what the freak? What the hell? Okej, ducka, hoppa. Okej. Barbing. What the freak är det där? Eldbin. Och jag som hatar bin. Åh nej. Alltså herregud. Min lilla banan. Du är en som banan. Banan. Spelet kan muna. What the. Vad gör du? Åh nej, är ni på varsin sida nu? Det gillar ju inte jag. Aj, din fula banan. Ta den. Wow! Barn. Åh nej, vad gör du nu? Men, no, vad är du nu? Vad är du nu? Det är min stora fråga. Okej. Groda. What the freak?
What the freak? Oh! Jag kom så långt. Okej, nu vet jag vad som händer. Okej, nu börjar de med dem där. Okej. Då. Nej då. Okej, så. Åh nej, nu gör du din grej. Jag duckar allt. Hoppa över vissa saker. Så. Okej, nu spottar du ut såna där. Åh, men herregud. Åh, jag trodde jag skulle ta skada där. Okej. Så ja. Nu är ni på varsin sida. Det gillar inte jag. För ni är taskiga. Om jag är tyst nu så är det för att jag fokuserar. Jag vill döda den här jäveln som... De här jävlarna så många jättegärna menar jag. Alltså hur blir han till en helikopter? What the freak? Okej. Nu är jag beredd. Åh, din fula banan. Okej, se upp för pengarna. Okej. Vad är det där? Vad är det här? What the freak? Ja, men skojade ni med din banan? Åh, men herregud, där kommer jag inte alls långt. Men vad fasiken, det där är så bullshit. Ja, precis, och sen när jag tog damage. Och det var säkert roligt för er, men inte för mig. Döda! Knockout snälla. Åh nej, det här hoppet klarar jag aldrig. Jag klarar det! Let's go! Okej. Åh nej, inte den här jäveln. Jag är så... Blir inte nu träffad av en peng. Så, okej. Inte den igen. Ja, men varför blir det alltid den? Skojar du med mig? Jag hatar den mest. Knockout. Snälla. Jag var säkert jättenära. Okej, inte så nära. Men okej, hörni. Det var tyvärr alltid jag hade för Cuphead idag. Och om ni vill se mer Cuphead, glöm såklart inte att lämna like. Prenumerera. Och slå på notisklockan så att ni inte missar fler rage. Så får ni ha en fortsatt kul dag. Ha det så bra. Hej då!